Ja, men där hoppar det hela tiden. Han känner igen dig när han pratar med. Om det är A så vet han, nej det är Arvid. Ja, just det. Emelie där. Och sen gör man så. Ja, jag har inte. Kan man se sig själv. Jag har ord från jättebra. Jag har inte alls. Han var liksom... Vi är inte med i den här. Kom så ska leka. Jag leker att jag är en liten klasse. En liten klasse. En liten kisse. Jag leker att jag är en liten kisse. En liten kisse. Ja. Sen går vi ut i ladugården. Vill ni vara med? Visst vill vi det. Kom så ska vi leka. Jag leker